Ja, i Sverige så har vi har landskapsdjur, vi har landskapsfåglar. Och idag så presenteras våra nya landskapsmåltider. Mm, och bakom det här initiativet står flera aktörer, bland andra Gastronomiska akademin, där Carl-Jan Granqvist, professor i måltidskunskap, ingår. Carl-Jan, har vi dig med oss? God morgon, här är jag. God morgon. Du, varför behöver vi såna här typer av rätter för alla landskap, tycker du? Idag ska jag berätta, är det måltidens dag och den proklameras av FN. Och vi gör det sedan ungefär 20 år från Gastronomiska akademin. Och det här året har vi tagit ett nytt initiativ och det är att nyskapa måltiden i alla svenska landskap. Och man kan väl säga att det är en väldig skillnad på mat och måltid. Mat är energi som man behöver för att kunna jobba. Måltid är nämligen goda råvaror, det är ett bra hantverk och det är naturligtvis vackert gestaltat med poesi. Och det innebär att det är en utmärkt plattform för att överföra empati, för samtal, sinnesperception och också en grund för demokratin. Och då tycker vi det är kul att man tar det ett historiskt perspektiv och lägger ut det i alla landskap. Och det är just det vi kommer att presentera på Skansen idag. Då kommer det nämligen ett antal landshövdingar med sitt folk. Och de har jobbat som tusingen med ny design på glastallrikar, fantastiska kockar och gjort en presentation av sitt landskap. Det behövs. Det är utveckling av landsbygd. Det är utveckling av svensk näringsliv i form av lantbruk, av livsmedelsindustri och turism. Mm. Du, vi har lite bilder här vi ska titta på. Några exempel på de rätterna som då presenteras. Det finns, nu vet vi inte exakt vilka det vi ser här, men det finns ju bland annat id-tatar från Gotland. Jag är ju från Gotland från början. Ja. Här har vi Gästrikland. Ja, men det är kul. Ni får presentationerna före mig. De får jag idag klockan 12 på Skansen. Ja, här har vi från Hälsingland, ser vi också. Oj, vad fina. Och här har vi från Närke. Men du, Carl-Jan, vad händer med de här lite enklare, kanske man kan tycka, måltiderna som åtminstone jag är uppvuxen med? Lite kroppkakor och blodpudding och sådär. Finns de kvar att... Jag har ju läst igenom alla idéer, men inte sett dem i bild. Men de finns där. Man kan ju göra om en grynkorv och göra det som en ingrediens i måltiden. Man kan ta upp en konserveringstradition som värmlandskorv eller någonting annat. Det finns med där. Just det. Du, Sofia, jag är uppväxt i Östergötland, du är från Östergötland och du har ju en särskild rätt som du är uppväxt med. Ja, Carl-Jan, vi äter ju då blodpudding hemma med lingon och lite bacon eller fläsk och sen så ringlar vi över vispgrädde. Vad säger du om det? Ja, alltså, var och en är galen på sitt sätt, det är det som är lite poesi. Ja, har du testat det någon gång? Jag älskar blodpudding, det är det bästa jag vet. Ja, men... Jag älskar överhuvudtaget husmanskott. Men här vill vi ju göra en representation som är förrätt, varmrätt, dessert med drycker där till. Men inte nog med det, de har komponerat nytt glas, porslin, bestick från olika landskap. Man lyfter fram konsthantverket kring måltiden och poesin och musiken. Mm. Och sitter med det och samtalar och det kommer en lokal spelman eller någon har skrivit en dikt till glädje för gemenskap. Ja, men då är det nog oförglömligt. Ja, och det är ju härligt med gemenskap för måltider. Tack, Carl-Jan, för att du var med oss nu den här morgonen. Mm.